jag läser en text så kan jag ganska direkt få en stämningskänsla. Alltså hur berättelsens dramaturgi har en färgskala på något sätt. Och just den röda klänningen är ju väldigt känd och den röda färgen springer igenom kulturhistorien och röda plagg återfinns i liksom allt från Schindlers list till Rödluvan. Hur har du tänkt när du ska ta dig an den här röda klänningen? För mig är det väldigt viktigt att i berättelsen så får Klara Gulla en fin klänning. Dels att göra den här klänningen till en fin klänning och inte till en skamfylld klänning, eftersom det är de andras blick på henne som skämmer ut henne, inte hur hennes klänning faktiskt ser ut eller vem hon är. Jag tycker också att det är väldigt intressant när du har pratat om Jan och hur man klär Jan och hur klär man då den fattigaste av dem alla. För mig har det bara känts viktigt att han har en ärlig form. Det låter lite flummigt kanske, men att han känns ärlig. Vad är du absolut mest stolt över i din scenografi? Jag tycker ju att det är väldigt fint med de här skjutdörrarna där bak när de öppnas, så att liksom skogen finns, att det finns en hel värld där bakom som vi bara får en glimt av. För dig som scenograf, vad var den stora utmaningen med Lukas flytt från 1860-talets Värmland till 1930-talets Värmland? Jag tycker den stora utmaningen var väl först och främst att förstå förflyttningen, att liksom förstå varför. Och för mig blev varför, det blev ju just det här att den är skriven i en sagovärld, eller inte i en sagovärld, men i en, liksom, en gammal värld, en naturlig skog liksom med tomtar och troll. Och så skövlar vi den. Man vill ju ha kvar sagan. Sagan och liksom skogen och det magiska från grundromanen. Och det tycker jag vi har lyckats med nu. Vad finns det för utmaningar med att göra en scenografi som ska ut på turné? Jag tycker den största utmaningen är att det är så extremt olika storlek på lokalerna. Så vissa är jättestora och vissa är jättesmå. Och så ska man ändå ha en scenografi. Då försöker man göra flera storlekar. Och det är inte alltid helt okomplicerat.